Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska utmaningar. Idag så ska jag prova på att äta Billys panpizzor. Jag har en 9-pack här, plus att jag har 6 stycken pizzor till ifall jag får i mig de här först och främst. Det ska bli riktigt kul att prova på det här för en gångs skull. Jag har velat göra det väldigt länge, men det har aldrig blivit av. Så upp på en plåt, in i ugnen, så får vi se hur många man klarar av här. Sådär, en hel plåt. 8 stycken fick jag plats med. Det var inte illa. Jag har en liten tallrik vi kan lägga upp dem på sen. Men först och främst in med dem i ugnen här. Sådär. Klockan 15 minuter. Sen börjar vi vänta. Då ska vi se om de är färdiga. De börjar bli lite gyllenbruna nu, så ja, det blir bra det. Ja, jävla skillnad på dem. Det är som vanligt när man bakar. Den där är lite brun och den där är lite halvklar, så det duger för mig. Ner med plåten i studion så sätter vi igång. Så där, då är maten klar här. Panpizzorna är varma, rejält varma ser det ut som vissa av dem. Vatten har jag här, stoppklocka. Det är bara att köra igång här. Vi skyfflar på en... Det här var den enda som varit bränd av dem. Jag har för mig att de kan bli väldigt varma de här, så vi får se om jag lyckas äta upp dem eller inte. Kommer bränna sönder mig i gommen, men vi startar här! Go! Tidsmässigt är det kvittar egentligen, det är bara för att hålla lite koll på hur lång tid vi har suttit. Väldigt varma, men det visste jag redan. Det var jävlar vad varma de var. Är det någon som gnäller på att jag äter med bestick den här gången, så det går inte att äta sådana här med händerna. Då kan vi brända sönder dig, så det räcker bara med munnen. Först utan problem. Ja. Problem och problem, men de var lite varma, men de var bra tillagade i alla fall. Andra här. Jag måste faktiskt säga att det är första gången jag äter panpizza som är tillagad i ugn. Men de var riktigt goda faktiskt. Andra nere, lite svalare, fortfarande väldigt varm, men nu gick det tugga utan att bränna sig, så tar vi tredje här. Gott med lite vatten efteråt. Tredje. Den var lagom tempererad. Kommer den bara gå ut för det här, så den blir de snart kalla, tror jag. Jag får hålla skydda på lite, men nu går det i alla fall tugga dem ordentligt, så det är väldigt skönt. Fjärde nu då. Fyra. Nu känns det att de har lagt sig. Det börjar värmas lite i kroppen nu. Femte här då. Ja. Så här många har jag aldrig ätit förut. Nytt personbästa. Det var femte. Det är bara att köra på nästa här sen. Skål. Ja. Det bankas pizza här. Oj vad jag är sugen nu. Sjunde här då. Ja. Det var sjunde. En kvar på plåten har jag.
åttonde och sista här. Då har jag fått i mig en hel del plåt med panpizza. Det är ändå bra om jag lyckas få i mig den här så. Ja. Ja, nu så. Kör. Ja, vatten på det här kanske. Mycket gott med vatten. Ja, men då så. Då är hela plåten klar. Ja. Relativt smärtfritt. Jag bara inväntar nästa plåt här då. Så man får någon påfyllning här kanske. Hej. Titta. När man pratar om påfyllning så kommer det med. Wee, ännu mer. Då är jag bra då. Det vet jag inte. Ja, tack så mycket. När man precis var klar, då är det bara att börja om igen då. Jaha, vad har vi här då? Oj, nu är det någon sån här glöheta igen. Jag vet inte om det är positivt eller inte, men den sista var i alla fall lite ljummen. För den har inte hunnit att bli iskallen, men det här är direkt ifrån ugnen igen. Så vad trevligt. Vi börjar och finfördela den lite. Nionde börjar på här nu då. Ja. Det är lite sådär så de får svalna lite. Jag känner hettan härifrån till och med så någon liten sekund kan jag vänta eller vad tror jag. Den förra plåten med panpizza, det var originalpizzorna som jag åt. Det här är lite blandade smaker nu. Jag har 4 olika smaker på den här plåten nu. Det här, ingen aning. Ja, inte den blekaste. Det är någonting brunt på. Så antingen är champinjoner eller något annat. Men jag vill ha prova nu då. Trodde jag det. Aj, aj, aj. Det var varmt. Fan vad varmt det var. Champinjonsmak fick jag i hela munnen nu. Så där var det i alla fall. En liten utmaning i sig. Gissa smaken. Jag har ingen aning. Det där var ingen vidare, den pizzan. Här nu, en annan mysterie... Pizza. Vad kan det här vara? Ingen aning, luktar ost. Någon lök eller paprikabit på. Det är inte starkt den här. Ja, sådär. Jag har tappat bort mig nu. Jag vet inte om jag är 9 eller 10 stycken, men den är bara sådär. Den var lite stark. Vi tar nästa här. Det här ser god ut. Jag hoppas det. Ja, en pepperoni. Det var lite små korvar, små slantkorvar på. Nu vet jag vad det är för något i alla fall. Ja, nere. Den var inte lätt att få ner. Yay! Kan det vara en capricciosa? Jag vet inte. Den där med svamparna på igen tror jag. Nu är jag inte så sugen längre. Jag börjar bli lite småmätt nu. Det är bara att köra på. Skål! Lasta på nummer 13 då. 13:e pizzan. Det är inte illa. Nej, jag bara kör på. Jag tror det här är halloumi. Det här var lite stark förut så får jag se hur det går. Den var stark nu. Ja.
Det var 13:e. Pepperoni-pizza. Sista stora biten kvar här bara. Nu har det inte gått längre alls. Ja! 14 stycken nere. Mycket mer än jag trodde jag skulle få ner. Det är bara att hugga in på sista då. Jag ska göra allt för att få ner den här nu. 15 bitar. Wow. Inte. Nej. Färdig! Wow! Slut! Plåten är slut. Jag tror jag har ätit 15 stycken. Jag har inga fler. Jag skulle ha haft en till. Jag är inte så sugen på det här, men faktiskt, jag skulle ha haft en till. Wow! Jag är nöjd nu. Jag har ätit 2,5 kilo. 2550 gram tror jag har räknat till. Det trodde jag inte att jag skulle få i mig, men wow! Det är lite prestation för mig själv. Så här mycket åt jag på Håstingsgrillen. Plus att jag drack en 0,6 liters milkshake. Ja. Typ. Så jag fick in mig lika mycket som Håstingsgrillen. Och jag har inte ens tränat inför det här. Wow. Jag är stolt över mig själv nu. Stor klapp på axeln på mig själv. Ja, det var väl allt då. Hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte tumme upp så fall och skriv på raden innanför. Om ni tycker och tänker så får vi höra och synas till nästa gång. Vi syns. Hej då.